Programmet presenteras av Radisson Blue Hotel, Tessie, La Micelle, Naff, Sommarboden i Höllviken, Max Factor, Borja, Leksands knäckebröd. Soffan sitter också Sylve. Välkommen Sylve. Hur känns det för dig att vara på Falsterbo i år igen? Hur många år har du varit här? Oj, det är många år. Jag kommer inte en gång många det har varit, men i princip varje år. Och det är lika kul varje gång. Ja, det blir roligare och roligare varje år. Det är bra. Bättre och bättre. Hur brukar dina Falsterbo-dagar se ut egentligen, Sylve? Du har många hattar på dig, inte någon just nu. Mm. Men många hattar i form av roller. Vilka roller har du? Alltså nu den första dagen har jag faktiskt varit hästägare och haft lite unghästar som har hoppat här. Och det är ju så fantastiskt kul att få vara med där de här yngre hästarna som man börjar hoppa dem som 3-4-åringar. Och så helt plötsligt de 5-6 och kan vara med och 7-8. Och det är egentligen resan där. Det är det som är det roliga. Och sen att kunna få vara med på en sån här fin tävling med dem. Och när de dessutom går till final, det är extra kul. Är det sant? Ja, en av dem gick i final. Så att, Vem var det som red? Det är en irländsk kille som har ridit dem i 2 månader. Vi var i Arezzo. Och han var lite för kaxig mot den ryttaren som jobbar med mig, Lin Backman. Så då bad vi honom om hjälp där nere, så tar han med hästen hem. Och han har gjort ett jättefint jobb. Och nu i finalen så kommer Henrik von Eckermann att rida honom. Spännande. Ja. Men Al Capone heter han. Jättefin häst. Titta extra. Ja, det ska vi göra. Vi ska hålla tummarna för dig. Mm. Men det är inte din enda roll. Du är också här i form av nu som... Jag skulle säga förbundskapten, men det är du inte längre. Nej, jag är Olympic Head Coach. Det låter ju väldigt glassigt alltså. Mm. Vad innebär det? Det är glassigt också. Det innebär egentligen inte sån stor skillnad mot vad jag gjort tidigare. Det är att jag så jobbar med de ryttarna som är på väg till Rio. Den gruppen. Och uppladdning, förberedelse för det och sen att vara med och genomföra OS i Rio. Det är vad det betyder. Vad spännande. Mm. Vilka ryttare är det som är här på Falsterbo? Det är alla ryttare. Alltså det är totalt 15 svenska ryttare. 11 som är uttagna av oss i ledningen. Och 4 som har tagit ut sig själva. Och i och för sig de andra också tagit ut sig själva. Därför är det deras prestationer och resultat som gör att de är med här. Men det var ju, du började ju helgen här i lördags och söndags med Seven Stars-finalen. Och då är det 4 stycken, de 4 bästa därifrån. Kvalade du in var ju Amanda Kjellberg heter hon, som gjorde det. Men sen är ju alla de våra ryttare som är aktuella för OS, de är ju med och rider här också. Det är otroligt spännande. Det är ju egentligen 3 stycken riktigt stora tävlingar som börjar från och med fredag. Vilket är Nations Cup, det är Derbyt och det är Grand Prix. Och det brukar vara väldigt tungt av svenska namn och svenska placeringar och segrar. Berätta lite grann, vad kan vi förvänta oss av årets Nations Cup, Sylve? Alltså det jag tycker är så bra med Falsterbo, det är att det finns så stort utbud på olika tävlingar. Du säger det är 3 stora tävlingar. Jag tycker att egentligen varje dag har stora tävlingar för olika målgrupper. Som just unghästarna som ju attraherar väldigt många att titta på. Uppfödare och folk som utbildar yngre hästar. Så är det ju final både 4-åringar, 5-åringar, 6- och 7-åringar. Som är mycket, mycket intressant att se. För det är våra kommande stjärnor där i. Men vad gäller då för landslagets del så är ju första då nationshoppningen på fredag. Som kommer bli en väldigt tuff tävling. För det är flera otroligt starka lag här. Bland annat Brasilien har laddat upp med sitt tilltänkta OS-lag. Och du har även Holland här med och Jerome Dubbeldam bland annat. Som ju nu har vunnit väldigt många tävlingar de senaste månaderna. Du har Schweiz som också har delat av sitt tilltänkta OS-lag.
Och sen irländarna som vann den första tävlingen. Så det kommer bli en jättetuff, spännande lagtävling. Men vi har också ett bra lag. Så vi ska ge dem en match, verkligen. Det brukar vi göra, eller hur? Mm. Ja. Det brukar vi göra. Är du någonsin nervös, Sylve, när du kör liksom som coach eller kollar på Sverige när vi är? När första ryttaren går in, då undrar jag varför jag överhuvudtaget gör det här. Man kan sitta på läktaren och titta och se. Men så fort den har startat och hoppar första, andra hindret och släpper det, då är det liksom med bara jättekul, spännande. För med sport är det ju så, det kan ju hända så mycket. Man har förväntningar, även om det kan, allting är i ordning och fungerar, så är det inte säkert att det går som man har tänkt sig. Men det är verkligen det är fantastiskt kul att få vara med i det momentet och den spänningen och det som det här innebär. Det är ju väldigt mycket känsla involverat med de här större tävlingarna. För något år sedan så såg vi Alexander Zetterman vinna själva Grand Prix. Han bröt ihop och blev helt mållös, kunde inte säga ett ord. Mm. Förra året så stod Henrik von Eckermann som tvåa och Charlotte Modassini som trea på prispallen. Mm. Vad tror du om året? Vad är det som händer i år egentligen i den här stora Grand Prix? Alltså det är ett stort, som återigen starkt, väldigt starkt startfält. De tävlingarna vi har gjort tills nu, så man kan inte säga att den är bättre än någon annan, utan att det är alla de 44 som kvalar in till den här Grand Prix kan ta topp 3 placeringar, varav vi har ett flertal av de svenska ryttarna kan är kapabla och kan göra det och gör det. Så, och dessutom är det så fantastiskt här, för att den publik som är här, och det är ju det som Falsterbo är känt för, är ju så sportsligt kunnig och verkligen supportar och vill att de svenska ryttarna verkligen ska lyckas så bra. Så de lyfter ju dem ett snäpp till. Så det har ju, som sagt, de senaste åren så har det varit tradition att det är svenskar i topp. Så att förhoppningsvis så blir det nu också. Rolf vann ju senast i lördags i Paris, den stora tävlingen där. Så han är i good mood. Alla är laddade, alla är peppade. Mm. Jag vet att du har bråttom iväg, men en sista fråga. Alltså, Falsterbo utvecklas ju hela tiden, varenda år. Och årets Falsterbo bjuder på nya byggnader, det bjuder på nya koncept. Vad ser du mest fram emot? Du som sitter också med faktiskt i organisationskommittén. Alltså jag, som jag säger, det är helheten av det här. Jag tycker att det är så fantastiskt att man kan gå runt och det är tillgängligt och man kan se allting. Det finns, vill du komma undan lite grann, då kan du gå bort mot Falsterbobanan och sätta dig där och käka en hamburgare. Vill du vara lite grann mer här framme, så se vilka som kommer och går. Och likaså vad gäller hästarna, det är ju lättillgängligt att se när de förbereder, värmer upp hästarna, när de är i morgonjobbet och även då framhoppning och framridning, dressyr. Så det är liksom, det är helheten av det här som jag tycker är så fantastiskt. Och som sagt, nu kommer ju Bo Genoa här. Han är ju också med ute och ser stora tävlingar över hela världen. Men jag tror nästan att idag är Falsterbo, eller det är så, är oerhört respekterad med upplägget, helheten, vad man erbjuder. Så att det är ett topparrangemang, inte bara för att jag råkar vara med och sett, varit med i den här resan, utan man ser det även utifrån, så är det här, och varje år, i år framförallt, tycker jag, en jättestor ansiktslyftning på dressyrsidan med hela det man har gjort runt om banan och den nya paviljongen där borta och gjort om läktarna och helheten. Det är snyggt, jättesnyggt. Precis. Falsterbo har nämligen varit lite grann av ett hoppmäcka, men nu har det också blivit ett dressyrmäcka med den här nya liksom paviljongen eller huset och vippen. Banorna, alltså det är ju fantastiskt vackert. Du, Nelly, du har ju faktiskt varit här några år nu. Mm. Både som publik och som ryttare. Ja. Vad är ditt bästa Falsterbo minne? Men det är ju väl självklart när jag fick rida här och dessutom vann Children. Det var ju första gången jag redde, så det var ju fantastiskt. Det är sån, men det är sån sjuk känsla. Det är så stort. All publik och arenan. Det är verkligen mäktigt. Om du skulle få tips om någonting. Alltså vi förbättrar ju showen hela tiden på olika sätt. Mm. Ifrån liksom vårt perspektiv som sitter som hungriga vargar, tänkte jag säga. Men det kanske vi inte är. Men vi vill ju ständigt förbättra liksom tävlingarna på olika sätt. Mm. Du som ryttare eller som publik, vad skulle du säga liksom är det som skulle kunna vara nästa lilla skruv, nästa lilla touch på att kunna förbättra showen? Finns det någonting vi kan göra? Eller är det liksom top-notch? Oj,
Kan den bli bättre? Nej, men jag som ryttare, jag är ju så ung. Jag är bara 15 år gammal. Så att för mig är ju det här top notch och jättestort. Så att jag tänkte egentligen bolla över den till dig som har varit här i många år. Vad ser du kan liksom förbättras för att få liksom eventet större och bättre? Alltså det är klart, det finns ju hela tiden saker som kan bli bättre. Även här finns det det. Men för mig känns det mer som att nu är det detaljer man pratar om. Och det är klart att det är en långsiktighet. Det har väl varit att kunna få en framridningsbana till på förhoppningen. I och med att det är dubbla banor. Och det är ju bara att se nu att den här Falsterbobanan kom till. Var bara, det är ju ett jättelyft. Och den har ju bara varit där i 2 år. Så nej, men det är mer detaljer, små saker som ska göra att det blir enklare och ännu bättre för alla besökare, alla ryttare och alla hästar. Och då, det är bra, men som sagt, det är, jag ser inga stora saker. Nej. Jättebra, jag ser att du sitter lite grann som på nålar. Du ska iväg och göra någonting, Sylve. Vad är din nästa aktivitetspunkt under dagen? Nu håller vi på att besikta alla hopphästar. Det är från 11 till 2. Och våran veterinär går igenom alla hästar och kontrollerar att allting är okej. Så det är den, nu börjar tävlingen, ni kör igång. Sen i eftermiddag så kommer vi gemensamt med dressyr och fälttävlan ha en träff med olympiska kommittén. Och börja få lite känsla för Rio. Det drar ihop sig. Den, ni åker ju sista juli eller första augusti. Så att det är snart där. Det är väldigt, väldigt coolt där. Vi tackar dig, Sylve. Och det som är kul här, Bo, det är ju att du har tagit ut ett lag. Du har presenterat det utåt. Och vi har 2 starka, riktigt starka lagankare. Och vi har 2 nya fantastiska ryttare med i laget också. Berätta. Ja, det är jättespännande att ha 2 nya med som inte har gjort något OS innan. Och sen är det givetvis bra. Och de bästa resultaten har ju Tinne och Patrik gjort tidigt i år. Så de blir uttagna lite tidigare. Och de har ju, Tinne blir ju hennes 7:e OS. Patrik blir, om jag minns rätt, hans 3:e, möjligtvis 4:e, jag tror 3:e OS. Så att de har varit med förut. Och Therese är ju hennes första, likaså Juliet Rammel, som inte kunde komma tyvärr. Har också gjort jättebra ifrån sig, men de har inte ridit något OS innan. Så det blir ju en ny erfarenhet för dem. Och, men de har ju visat, de har gått från klarhet till klarhet båda 2 och visat att de har ju fantastiskt kapabla hästar. Och plus att de har bra nerver. De kan prestera som Therese slår person. Rekord i Rotterdam, både Grand Prix och Grand Prix Special på en uttagning. Hon visste vad det gällde och det är starkt. Och då måste jag självklart fråga, hur känns det att bli ett OS? Ja, gud, det känns ju helt fantastiskt. Alltså, det här har man ju aldrig vågat drömma om, att det skulle ens hända någon gång och inte nu i år. Så att det känns jätteroligt. Men hur gick det till då? Vad var det som liksom var pusselbitarna som då föll på plats precis så att det blev du och din häst som toppade formen och bara kommer jag till OS som ryttare? Alltså, om jag får svara så är det så här att Therese har ju haft framgångar nationellt i fjol på den här. Det är en fantastiskt bra häst, Dante Veltino, som plus att hon har en av världens bästa tränare, Claes Balkenholt, till hjälp. Så det är ju alltså ett team runt henne. Väldigt bra management från ägarsidan och där du jobbar, får du berätta själv om. Det, alltså allt stämmer, alla pusselbitar finns där, plus att hon då kan prestera och har presterat på tävlingar, debuterade internationellt i Härning i mars och höll sig på en nivå som var okej, tyckte vi, men ganska bra, men vi ville ju helst lite till, och sen så fortsatte hon att tävla och helt plötsligt så fick hon de poängen som vi tyckte hon var värd, och domarna också, och det var inget snack, utan de tycker att det här är bra. Och då tycker vi också det förstås. Och då är hon med. Hur känns det att höra det här som Bosse berättar? Ja, det känns ju jätteroligt såklart. Och jag är jätteglad över det. Berätta lite grann om dig. Det är många som inte känner till dig. Som inte har kunnat liksom följa din resa som du har gjort i Tyskland. Vem är du, Therese? Alltså jag är 33 år. Jag har varit i Tyskland nu i lite drygt 13 år. Jag åkte ganska direkt efter gymnasiet. Och jag var liksom, eller jag var en tjej som var uppvuxen på ridskolan. Jag har inte haft liksom egna hästar och så, utan man har cyklat till ridskolan varje dag. Och jag var på en väldigt bra ridskola och man liksom tävlade ponny på en, alltså, liksom, ganska hög nivå så att säga.
tyckte man då i alla fall. Och ja, sen så tänkte jag att det vore nog bra att åka ut någonstans och kunna lära sig ännu mer. Och sen var det en kompis liksom på den vägen nere. Och då hamnade jag i ett väldigt, väldigt bra stall som jag tror är absolut nyckeln till att någon liksom lyckas, att man får möjligheten att lära av bra och kunniga människor. Mm. Vilka förebilder har du inom sporten som du liksom, ja, men inspireras och ser upp till? Alltså, det finns ju så himla många otroligt duktiga ryttare, så att det är kanske lite svårt att säga, men jag har inspirerat liksom av ryttare som en, liksom Karin Rehbein, som jag har jobbat mycket tillsammans med. Hon är för mig en fantastisk ryttare, en väldigt bra person. Eller Falk Rosenbauer, som jag har jobbat väldigt tätt ihop med. Sen tycker jag att Isabelle Wärt är en fantastisk ryttare som kommer upp med nya Grand Prix-hästar hela tiden. Men även Patrik och Tina, alltså det finns ju så många duktiga så att det är nästan svårt att säga namn så. Men hur skulle du säga att träningsupplägget nu till ett OS, hur skulle det liksom vara? Är det mer tävlingar eller är det träningar? Kan du berätta lite om det? Ja, alltså nu är det så här att vi kommer inte starta något mer fram till OS. Vi har bestämt så med min tränare att vi kommer åka iväg och liksom rida program. Gör som en låtsastävling så att säga. Så att man, ungefär som på en tävling, att man värmer upp och sen går man in. Och så blir man filmad och så ska man rida från punkt till punkt, precis som på en tävling. Ja, och sen då se hur det ligger till och att man själv verkligen liksom får uppleva det. Att okej, vi ser, är det det? Och sen liksom så. Så att, det tror jag är ett bra upplägg. Och annars träningen, nu har han haft lite lugnt. Så han har tagit det lite lugnt efter Rotterdam. Alltså inte bara lugn träning, skritt, trav, galopp. Rakt fram bara liksom gymnastiserade arbete. Och ja, sen kommer vi liksom försöka att komma upp i hög form igen fram tills Rio då. Jag måste bara fråga, det här är ju så kul. Alltså, om man nu får åka till Rio, liksom, hur mycket mer tid lägger man för att kunna utforska stan och göra liksom, Rio mot att kunna bara vara och tävla eller bara vara och tävla? Men, liksom, vad planerar ni? Vad ska ni göra? Ja, vi ska ju besöka en del begivenheter där. Jag har haft lite kontakt med seglingen. Du är lite resledare på det här. Är det så? Nere i Rio, ja. Ja? Lite så får man också säga. Alltså, förbundskaptens jobbet är ju att lite grann se till så att det fungerar även utanför tävlingsbanan. Alltså, vi äter tillsammans och vi gör någon liten utflykt. Och vi brukar ha, ibland har vi lite våldsamma liksom lekar där. Vi har lite, och då växer ju hornen ut på de här ryttarna. Så jag är lite orolig för att vi kanske ska leka för mycket den här gången. Sen var vi i Frankrike där, så var det någon ryttare som i all iver nästan sprang in i en gren här. Och, för du vet, de vill ju vinna de här lekarna. De är uppdelade i lag där och de ska ju vinna till alla pris i världen. Så att vi har rätt kul. Spännande. Är du en partypingla, Therese? Jag tycker att det är jätteroligt att festa, men om jag tänker nu på Rio så skulle jag först och främst ha i huvudet liksom, att prestera bra. Och så är det jätteroligt och vi kan ha trevligt vid sidan av också, det är jag gärna för. Det som du inte vet om Bo, det är att han är en partypingla. Vi åkte ner kallat häromdagen och han rockade loss i bilen så som jag aldrig har sett honom innan. Bo, snacka lite grann om Falsterbo. Alltså, dressyren har ju vuxit enormt på Falsterbo. Mm. Och nu har det gjorts nya förbättringar på banan och med byggnader och så vidare. Det är jättekul. Och jag har sagt det till Jana på presskonferensen vi hade i veckan, i förra veckan, att nu är det ju verkligen lite en nivå till på allting. Ja. Och jag hoppas nu att vi har jättefint väder och helgerna kommer mycket folk och att de verkligen använder alla faciliteter som finns. För att nu har vi fått en bra VIP där nere som är viktigt för hästägare, sponsorer, ryttare och närstående till ryttarna, att de kan komma dit och följa. Och allt det där ger ju en ännu mer internationell touch på det hela. Det är det redan, men det blir ännu bättre. Det är ju Nations Cup i dressyr. Lite nya regler för det år här på Falsterbo, fredag, lördag. Ja. Vad innebär de nya reglerna? Det blir nog lite mer spännande för. Reglerna är ju så att vi har bara tre ryttare och alla rider Grand Prix. Två stycken rider specialen som jag som chef de Kipto har bestämt vilka tillsammans med ryttarna. Och en ryttare rider freestyling. Och det betyder då att då vet man redan innan den ryttaren som startar freestylen hur många procent den måste rida på för att vi ska vinna.
Och det kan vara rätt kul, då kan ju publiken följa med och så vidare. Har man en stark tuff ryttare som den här till exempel, så kan jag säga till henne att nu ska du rida på 77%, annars vinner vi inte. Så säger Therese bara, okej, okay. Så rider hon in. Men hon rider inte här, så att jag vet inte hur det ska gå. Nej, det, nej, det ska nog gå bra. Ja. Berätta Therese, hur ser dina Falsterboplaner ut? Vad gör du här i år? Nu när du faktiskt inte kommer rida i så fall. Alltså mina Falsterboplaner är tyvärr väldigt, väldigt korta. För att jag kom hit i morse. Och jag har ganska så fullspäckat program idag. Med lite möte med SOK och någon presskonferens. Ja. Och sen så måste jag tyvärr åka hem. För att jag har stallet fullt hemma också. Och i och med att jag nu inte tävlar helgen, så tar jag tillfället i akt att tävla andra hästar som kanske kommer lite kort nu när man har varit liksom väldigt inriktad främst på Dante då, så att säga. Så att jag ska åka på nationell tävling hemma i Tyskland, så att jag måste åka hem och träna för det. Det låter väldigt så här kort och gott liksom. Ja, men du bor alltså i Tyskland? Ja, precis. Du har ett pris med dig och blommor. Vad är det för någonting? Ja, jag har stor äran att få, eller att ha fått idag Per Johanssons minnespris. Och det fick då min häst Dante för att han var en väldigt framgångsrik häst i lilla rundan förra året. Och en lovande Grand Prix-häst nu. Och det får man väl också säga att... Mer än lovande skulle jag vilja säga. Men Bosse, du är ju helt vild över den här hästen. När vi snackade lite tidigare här i veckan så frågade jag så här, men berätta lite grann om Jullan och Therese. Och du bara, alltså den hästen. Den hästen är någonting utöver det vanliga. Vad är det som gör han så bra? Vad är han för någon liksom supermaskin? Det kan Therese svara. Alltså... Han har ju liksom tre väldigt bra grundgångarter som är basen för det hela. Och sen har han väldigt lätt för samling. Men det allra bästa med den hästen är hans inställning. Det har varit så länge jag känner honom. Han har liksom, man måste nästan aldrig fråga honom två gånger. Han vill liksom till 1000%. Och jag tycker att en annan stor fördel med att han lyckas ofta lägga energin rätt. Alltså mellan starterna så kan han koppla av. Sen när man sitter på... Kanske man tror först, oj, undrar man är lite trött. Men så fort man sätter sig upp, nej, nu kör vi. Och det har varit väldigt, väldigt lätt att utbilda den hästen. För att han har så mycket positiv energi. Om du skulle få tippa, Bosse, på liksom nu på, jag tänker på men svenskarnas chanser. Inte bara här i Falsterbo, utan också då såklart i OS. Med de både hästmaterialen och ryttarna som vi har med oss. Vad tror du i så fall? Ja, vi har... Bestämt sen tidigare, vi har regelbundna träffar i spetsgruppen och alla som har varit på lång list. Och vi har kommit överens om att vi säger så här. Och det har ju bevisats också sen Göteborg i andra platsen för Tinne. Att vi vet att vi kan prestera i världsklass. Och vi kommer att göra det. No pressure, Therese. Nej, nej. Ja. No pressure. Precis. Det är bara att köra. Ja. Precis. Bosse, bara säger att du skrider på 77% så gör du det. Ja, precis. Precis. Rid 85. Jag tror att jag skrider på 80, så då blir jag jätteglad. Jag var 77. Nej. Precis. Kom igen, Luda. Stämningen på topp. Ja, exakt. Det känns lite tidigt där. Jaså? Ja. Eller väntar vi igen, liksom. Det här är liksom... Du har hållit igång sen igår kväll. Tisdagskvällen. Ja. Du är ju OS-aktuell, Ludde. Ja. Är det utkommunicerat nu vilka som kommer rida i själva laget på fälttävlan? Så på lördag så... Det är då det händer. Det är då det händer. Men du är ju superaktuell, kanske man kan säga i så fall. Ja, vi får hoppas det. nej, men jag har haft en väldigt bra säsong, speciellt sista tävlingen. Så att, nej, men det känns bra. Du var med oss här förra året på scenen. Och då så fick ni göra lite olika typer av utmaningar. I år så har vi en utmaning till dig också. Vi kanske inte ska börja med den. Vi kanske ska ta en liten mjukstart och snacka lite OS först. Liksom. Lite uppvärmning. Lite uppvärmning, precis. Sånt som du behöver kunna slappna av. Liksom, komma in i gungat. Men du, berätta. Jag vet inte om jag blir liksom osäker nu igen. Så här. Men erfarenheten med dig är liksom så här, lite tvivelaktig ibland. Men, okay. Ja, men precis. Tidigare, igår så satt vi i en bil tillsammans. Ja. Och rockade loss. Och då sa du så här, att, shit, jag blir så orolig, sa du, när du kör mig. Och vi börjar närma oss skogen. Liksom, vad ska hända? Vi är inte i en skog just nu, men det finns lite växtligheter på scenen. Ja, men jag känner mig rätt trygg nu. Nu känns det trygg. Vittnen, liksom. Jag känner mig liksom inte så orolig. Bra distans också. Precis. Vi placerade en Nelly mellan oss.
Men du snackar lite grann om OS här nu. Det här är inte ditt första OS, det är ditt andra OS som kommer annalkas om du nu rider. Men vi ponerar det. Ja. Vad har du med dig för erfarenheter? Vad, ska liksom, vad gör man nu när du har gjort ett OS innan? Hur planerar du? Alltså egentligen så är det ju som vilken annan tävling som helst. Och det handlar egentligen bara om att göra det till vilken annan tävling som helst. Det finns ju väldigt mycket media och det är väldigt mycket andra människor som till exempel har gått till skolan med och som man har lite kontakt med som inte riktigt har förstått. Det är som en klassträff liksom. Ja, men alltså, som man inte riktigt har förstått liksom, att man rider på rätt hög nivå och sådär. Så då blir, man får ju väldigt mycket liksom, uppvakning på det sättet. Så då blir det lätt att liksom, tappa fokus och liksom, bli nervös på grund av det. Och så att det handlar ju bara väldigt mycket om att försöka göra till en vanlig tävling och fokusera på sin ridning. Är det vänner till dig, gamla klassisar och sådär, som rätt som det är nu när du ska rida OS i Rio blir skitbra vänner med dig och typ såhär, men kan inte du ta in någon extra groom eller liksom? Nej, inte så mycket, men det är inte mer. Jaha, alltså du är liksom rätt duktig, du rider liksom inte bara runt på ett fält, utan du liksom kan ju rida lite liksom. Ja. Det är mer på det sättet. Förra OSet i London så red du och sen så typ åkte du därifrån och gjorde någon liten vanlig typ nationell tävling direkt därpå och liksom, du var inte alls berörd. Tror du att det här OSet kommer att beröra dig mer? Du kan ju inte åka iväg till, men det var ju ändå i England förra gången på din hemmabas, nu är det Rio, du kan inte bara åka iväg liksom. Men, nej, men nu, vi stannar ju nu tror jag en dag efter OS. Men det är klart, det blir lite annorlunda och det blir lite att tänka, men det är liksom, det är så en himla, det är en period som är väldigt, det är mycket tävlingar, liksom OS slutar väl på den 10:e, så flyger vi den 11:e, den 12:e landet och så åker direkt till en tävling. Så det är liksom i en period där det är väldigt mycket tävlingar, vi har generellt en stor tävling på hösten och den liksom, de helgerna som kommer precis efter OS är liksom sista tävlingen som förbereder sig. Så det är ju liksom, det är väldigt mycket just i den perioden. Så det gäller ju samtidigt att liksom, de hemma håller i ordning på grejerna och liksom så att man kan komma hem och köra på direkt. Så att det är lite både och. Men känner du dig mer trygg nu när du har ridit ett OS redan innan? Jo, men det gör jag, för det är ganska annorlunda. Normalt sett så är det ju inte så mycket media och det är liksom lite sådär ganska avslappnat. Alltså ridningen är lite avslappnat. Ja. Så kommer man dit, där är liksom allt superhypat och allting tar alldeles för lång tid och det är liksom lätt att bli irriterad. Så att det är klart att det är en bra erfarenhet att ha. Man går in med en annan attityd. Men har du fokus direkt eller är du nervös? Men jag är lite nervös, ja, men inte så farligt. Jag tror det är bra att vara lite nervös, för då är man liksom taggad. Mm. Men inte för nervös om man inte kan prestera. Du har ju formtoppat helt enormt nu i år. Du har bland annat tävlat precis för någon vecka sedan och Klott, han som är bäst i världen på fälttävlan, Micke Ljung, och bara liksom glidit in där på en formtopp som är helt otrolig. Hur gör man det? Hur ska du kunna liksom behålla den fram till OS och efter det? Jag tycker liksom, jag har arbetat väldigt konsekvent från början av året och verkligen tänkt så här, okej, men nu, jag vill verkligen, mitt stora mål i OS, det är där liksom den tävlingen som verkligen spelar roll. Sista tävlingen innan OS vill jag att liksom, då vill jag känna att nästan allt är på plats. Och sen liksom, de tävlingarna som bygger upp, de är liksom viktiga och jag vill att det ska gå bra. Men det är liksom, ju närmare jag kommer, desto mer ska allt vara på plats. Och jag har inte känt som att, vi gjorde en väldigt bra första tävling där hästarna var både topp 10 i internationell svårklass. Men det var liksom vissa pusselbitar som fortfarande skulle falla på plats och lite sådär. Och då får man liksom utvärdera, ta med sig det och så har vi liksom efter varje tävling blivit bättre och höjt oss ett snäpp. Och nu liksom gick vi där, vann den tävlingen så det var skitkul. Men liksom fortfarande lite som måste ändras. Och sen förhoppningsvis så är liksom allt sitter som en smäck i OS. Vi hade ju dressyrnördar här i soffan precis innan i form av OS-aktuella Therese och förbundskapten Bo Junot. Du har sagt att du tycker dressyr är tråkigt. Är det så?
Bostadsfar, va? nej, det är lugnt. Det beror lite på vilken häst, men det är ju ganska, det är liksom, jämfört med trängt så är det ju rätt civiliserat och sådär, lite grått. Liksom. Men det, jag tycker också det beror lite på vilken häst du sitter på. Det finns vissa hästar som kan vara roliga att rida dressyr på. Sen fälttävlingshästar och dressyr, det kanske inte är det roligaste. Liksom. Men... Vem är du plockar med dig till Rio? I nuläget så är det Aspe. Mitt första val, och sen så har jag King Bob som mitt andra val, och så har jag Francipan som mitt tredje val. Så alla de är på långa listan, och liksom alla tre tycker jag är aktuella, men Aspe är mitt första val. Hur säkrar de på dressyr versus hoppning versus terräng? Men alla håller väl egentligen generellt en ganska hög nivå genom alla tre disciplinerna. Kanske liksom med Aspe att i dressyren, kvaliteterna finns där, men den är fortfarande lite svag och behöver kanske lite mer etablering i de svåraste rörelserna. Men hästen har kapaciteten, den kan göra dem väldigt bra, så att liksom, ifall vi verkligen kan få det på plats så kommer det vara ett väldigt bra dressyrtest. Och terrängen är väldigt bra, hoppningen är väldigt bra. Så att, nej, men jag tror det finns väldigt bra chanser för en bra prestation. Vi skulle egentligen snacka lite hunting med dig, för du är hunting, din hunting-debut på Falsterbo i år. Vi är också med en hunting-veteran i form av snygg bonde Pontus Hugosson som snart kommer komma upp här. Men vi ska inte göra det än. Nu ska du få designa en utmaning. Det är nämligen så här att vi ska ha lite sanning och konka på scenen här under dagarna. Okay. Med andra ryttare och stjärnor. Och du ska bli den första som får ta och designa en sanning eller konka utmaning eller fråga. Som då nästa ryttare kommer att kunna få göra. Okay. Och då är frågan, vilken fråga ska vi ha? Du kan ha penna och papper där själv. Och skriva. Skulle jag bli nervös? Ja, men exakt. Kanske att du ska få göra det, Nelson. Nej, jag håller med dig. Sanning eller konka? Sanning eller konka. Vad är det vi vill kunna veta om ryttare eller människor som de egentligen inte vill berätta? Men ska jag då liksom säga en sanning och en konka? Ja, men typ jag tänker så här. De får ju en fråga som ska vara... Men utmanande och läskig nog att svara på. Och vill de inte svara på den, vilket såklart är rätt så avslöjande. Då, liksom, måste de göra konkan, utmaningen. Så konkan måste ju egentligen vara värre. Ja, precis. Okej. Okay. Men får jag fundera lite på det här? Ah. Nu känner jag mig lite sådär... Du känner lite pressad. Ja, nu känner jag lite pressad. Vi kan göra så här. Du får det som en utmaning. Vi kommer ta upp en gäst till här snart. Vi får ju väl inte visa den först ni frågar där. Men jag tänker, eller, men precis, det måste vara hemlig. De kan ju inte veta att det kommer från mig. Alltså, det är väl det som är... Den ska väl liksom ner typ i liksom någon slags skål och sen ska man dra ett kort. Ja, det är skitbra. Precis, men så gör vi. Du skriver upp sanning eller konkan på den där lappen där. Ja. Vi gör det lite grann i smyg. Ingen får veta. Sorry, guys. Och sen är det bara ett kort där. Strafande. Ja, exakt. Vem kan det ha varit? Jävla bra. Pontus gör det också. Vi får två liksom, kort åtminstone. Men dressyrryttarna fick inte skriva någon. Det blir för tråkigt. Och det är så här, vilken slips har du på dig? Nej, det måste ju vara någonting som känns lite så här... Men så, något som du inte skulle vilja bli frågad själv. Liksom. Okej. Okay. Ja. Men som fortfarande kan sägas här liksom. Ja, men precis. Men det här är ju liksom, det kanske känns lite live så här, men det är faktiskt ett klippprogram vi kommer klippa, så vi kan klippa bort svaren om de är för privata liksom. Men du kan få fundera på lite grann. Ja, och medan du funderar tycker jag vi ska och plockar in nästa gäst, vilket är våran eminenta stilguide. Jakob, välkommen. Tack. Du har regn på dina glasögon. Ja, det har jag nog. men det är en del av din stil. Det är liksom sådär, i år är det inne med lite regndroppar på glasögonen. Jag vet inte om just regndropparna är en del av min stil. Men det blir så när man vill ha sina glasögon på sig. Jag är så glad att jag hittade dig. Du är nog en av de stiligaste, eller mest kanske stilmedvetna människorna i min närhet. Sorry, Ludda. Du trodde det var du, men det är det inte. Det är okej. Även du är lite excentrisk, eller hur? Lite sådär bara, du, eller inte lite, sorry. Du är mycket stilmedveten. Jag vet det. Okay. Jag har sett dig innan du går på kamera och du bara... Bastard.
Men du, Jakob, du har ju uppgiften här på Falsterbo i år att kunna gå runt och vara stilikon. Och det betyder inte bara att du ska vara snygg själv. Nej. Du ska också kunna ta och skopa fram vad som är stilen och trenderna på årets Falsterbo. Ja. Men varför valde vi dig? Vad är det som gör att du är en stilikon? Varför ni valde mig? Alltså jag tycker det är kul med kläder och stil och medveten om vad jag har på mig. Kollar mycket på andra också. Ja, jag tycker det är kul att kolla in kläder, outfits, stil och sånt där. För visst bloggar du också? Jag har gjort. Du har gjort, men inte längre? Nej. Nej. Varför inte det? Jag vet inte, jag tröttnade och slutade. Oh, nej. No offense alltså, men... Känner du till Nelly sen innan? Har du följt hennes blogg? Ja, lite sporadiskt. Sådär. Du gjort det? Mm. Okej, men vi kör en test här då. Vad vet du om Nelly? Att hon är typ 16. Har en svart häst och en vit. Typ. Ja, men det var bra. Det var faktiskt rätt så bra. Jag vet faktiskt att du precis har flyttat till Ystad. Eller någonstans där. Skåne. Mm. Har en lilla syster. Bra. Okej, Nelly, vi kör tvärtom nu. Oh, no. Nelly, vad vet du om Jakob? Ja, nej, men jag hade i alla fall fått för mig att du har bloggat modebloggar. Nej. Okej. Okay. Nej. Jag fick bara för mig för att du sa att du gillar kläder. Så tänkte jag att du bloggar man kanske om kläder och mode. Ja, i alla fall. Du har bloggat. Du håller på med hästar. Yes. Och du gillar mode. Ja. Ka-ching! Tre rätt av tre rätt. Där satt den, precis. Men berätta lite grann. Har du varit runt någonting på Falsterbo just nu och checkat lite grann? Jag har faktiskt inte hunnit gå runt så mycket. När jag kom så ville jag bara gå och ställa mig under ett tak för jag var kall och blöt. Men jag ska gå runt lite nu efter och lite resten av veckan och se vad jag kan hitta för något kul. Men du ska kolla mode, det är ju grymt att gå in på Tessie, för du är ju faktiskt en av oss och våra sponsorer. Mm. Alltså vi sitter ju här med de, jag tycker nästan snyggaste kläderna överlag jag har sett på Falsterbo so far liksom. Kanske bara att du är lite kanske, men du är nog klass med oss. Vad har du på dig, Jakob? Vad har jag på mig? Ja, vad har jag på mig? Jag har på mig en pullover och en skjorta ifrån Zara. Och ja, jacka. Jag tror också den är från Zara faktiskt. Det är, typ det är en bomberjacka, va? Ja, precis. Det är ballt. Ja. Mm. Jag är den enda som inte har en bomberjacka på mig. Du är unik, Ludda. Det är inte så trendigt i England, kan jag säga. Men du, lite kort här. Du kommer komma tillbaka på söndag och göra en rapportering över modetrenderna här på Falsterbo. Det här blir din stora test nu, Jakob. Nu ska vi få säga varför Ludde är så trendig eller otrendig. Modigt. Men jag tycker faktiskt Ludde är trendig. Jag följer på Instagram så jag har sett den här kläden. Tack. Du ser alltid väldigt välklädd ut med skjorta och pullover som jag. Så ja. Anta det är snyggt i alla fall. Sen trendigt, det får man väl lämna över till någon annan. Liksom. Jag tycker det är trendigt och snyggt. Men jag tror egentligen vet jag inte om jag är... Alltså, jag är liksom inte lika så här high fashion, tror jag, som liksom ni är. Liksom. Men jag tror att man kan väl se bra utan att vara kanske supertrendig. Men Eller, ja, det är klart. Liksom. Men du är inte så att du har koll på det här nya modet. I sommar så är det den gult som kommer vara. Nej. Liksom. Nej, det är inte jag heller. Nej, men om man har stil och klass så är det ändå, och ser snygg ut så är det ändå en... Jag känner mig själv trendy. Tidlös. Alltså jag känner liksom att det spelar ingen roll, det är tidlöst. Liksom. Det är upp till betraktarens öga, och är man tidlös då är man trendig. Då är man fulländad. Ja. Precis. Mm. Men bara som en liten koll här nu då. Om du skulle få göra en förändring på Ludde. Jag vet att nu Ludde är tidslös och liksom helt fulländad som människa och stilikon, även han. Men om du skulle få ge han ett tips för att kunna bli ännu mer liksom, vad ska man säga, i ögonfallande cool. Vad hade du sagt i så fall? Jag vet inte. Kanske svarta lite tajtare jeans, några andra skor. Typ kängor kanske. Mm.
Ta det inte personligt, tjejer. Men det kan bli bättre med andra ord. Kan bli bättre. Man kan alltid bli bättre. Jag undrar över den här trenden med långt hår. Vi vet ju alla om att den här man-bun-trenden har ju kommit. Den har toppats. Är den på väg ut? Vad händer när långt hår på killar på något sätt inte längre liksom... Är det fortfarande trendigt? Ja, det är fortfarande trendigt skulle jag säga. Det är det. Då kan ni slappna av nu liksom. Eller hur? Ja, men det ska bli väldigt intressant att se vad du kommer tillbaka med på söndag. Mm. Det är inte många som har fått chansen att sitta i en bil med mig eller med Nelson. Men vi har två stycken i soffan och du är en av dem, Pontus. Vi ska kolla på hur det såg ut när du satt i bilen. Går vi här ifall du vill? Det som alla brudar undrar över alltid, det är alltid, har du någon tjej? Jo, men jag kan väl avsäga att jag dejtar någon. Och sen hur långt vi har kommit i vårt, det avslöjar inte än så länge. Spännande! Mm. Väldigt spännande. Mm. Alltså jag har ju sett att du gör både det ena och det andra nu på din gård. Vad är det som gillas mest? Vad är roligast av allt? Eller så, vad tycker människor är kul? Jag tror de tycker att det är det roliga liksom, att man tar en sån vardaglig grej som just du, jag kallar det för making the stable, alltså gör stallet. Och så liksom provar jag olika, egentligen liksom just nu har det varit mycket fordon eller vad man ska säga. Så jag har haft en liten cross och jag har haft swagwayen där och vad fan är det mer, jag har haft en skateboard också. Och jag tror det bara liksom att du kombinerar grejer och så liksom och se liksom, hur det blir. Ja, det är Pontus. Det var så bra väder. Ja. Men det kommer att bli, alltså så här, jag tror att den här scenen är den enda platsen på Falsterbo just nu som har sol. Mm. Du har inga glasögon på dig idag. Nej, jag får ju inte ha det. Jag lovar ju det. Har du haft det annars? Jag hade keps, men någon tog den här innan nu. Ja, oh, det är med. Det är alltid samma sak med dig. Bara, kan jag inte få på mig brillorna? Ja. Pontus, nu ska du få ge Ludde några huntingtips. Han gör huntingdebut på Falsterbo. Du är huntingveteran. Lär honom, vad ska han göra? Ja, det här är liksom därför vi är här. Du känner dig orolig över min hunting performance. Det är liksom där. Hur kan liksom jag få att Pontus att ge lite tips till Ludde? Liksom. Jag har sånt stort ansvar, känner jag. Alltså, vi måste se till att du kommer till OS liksom levande. Okay. Eller hur? Du känner att det är liksom... Ja, men alltså, jag är nervös. Lika nervös som du är när du sitter i en bil med mig är jag när jag ska se dig gå på huntingbanan. Det är så illa. Ja, men det, ja, alltså, tack för den. Alltså. Tack för den. Men jag tror Ludde har erfarenheten som behövs för att klara här utan svårighet. Faktiskt. Jag tror inte jag behöver ge så mycket tips. Och de tips jag gav, de gav jag igår. Ja, ja. Men jag tror det handlar ju bara om att rida fort. Det är så? Ja, jag tror. Om man vill vinna, tror jag det är det. Och felfritt. Men jag har sagt till Pontus att han måste fokusera mer på stilen det här. Det är liksom, jag kan få det där fort, han måste fokusera på stilen. Vi har alla liksom lite så här grejer vi måste jobba på. Ja, men det kanske stämmer. Alltså, inte för att Pontus har något problem på stilen alltså, skulle jag vilja säga. Det finns ju på något sätt, alltså, hur många gånger har du ridit huntingen, Pontus? Jag tror 2010 var första gången och sen har det varit varje år sedan dess. Så att det blir där sjätte sex år, det är sjätte året. Ja, tror jag. Och stilen har ju inte varit något problem hittills. Det kommer inte vara i år heller. Nej, det hoppas jag inte i alla fall. Jag funderar mer på farten. Berätta lite grann. Är du någonsin, alltså Ludde är såklart, han är ju aldrig rädd. Liksom. Är du rädd någon gång? Jo, men det är någon gång kan man... Liksom. Eller menar just här eller överlag? Eller för mig? Ja, alltså, för dig är jag alltid lite rädd. Men, alltså, men jag tänker just huntingen. Nej, jag tror inte när det väl kommer ut där. Alltså, så här, inte, nu har man gjort det så många gånger. Kanske första åren så börjar jag inte rädd men nervös kanske. Men jag tror inte rädd är något riktigt rätt ord att beskriva det med. Vad är det som krävs för att kunna vinna? Ja, men det gäller att hitta ett bra flyt. Och framförallt tror jag just med den liksom banhoppningsdelen som är då. Det är ju inte jättehöga hinder och det är svårt liksom att avgöra vilket tempo man kan hålla. Men att de ändå inte ska hoppa för flakt och liksom, ja, dra ner dem då. Så att, och sen som sagt, och sen är det gäller ju att ha ett högt tempo, så är det genom alltihop. Vad är du med dig för häst? Jag har med mig en 8-åring, vad heter det? Cutie Cuteness heter den, efter Carlos.
Som har, den har gått lite upp till enstjärnigt så. Jävla trevlig häst och jag tänkte att jag tar med han här så han får liksom lite erfarenhet av publik och stor tävlingsbana. Det har han inte riktigt fått än utan vi har mer hållit oss liksom på vanliga fälttävlan än så länge. Men jag tror han, nej, jag tror på honom. Nelly, du sa att du skulle säga någonting till Pontus som han skulle hata. Ja, just det. Jag frågade Sara förut om vi egentligen skulle ta upp det här med att du har varit med i Bondesöker fru. Och vi har hört att du inte riktigt tycker om att prata om det. Så då tänkte vi, det är ett jättebra tillfälle att kanske snacka upp det lite här. Okay. Hur känns det att folk säger så här, men där är snygg Pontus från Bondesöker fru. Vill du helst prata bort det, ärligt? Jag brukar väl inte, alltså, jag tror jag tar lite distans mot det så. Så att jag vill liksom inte, det var en rolig grej, det var då, nu är vi här liksom så sätt. Så men jag förstår ju också att det är ju liksom, det är där folk känner igen mig ifrån. Och det är det som är fortfarande själva hypen i allting. Väl, som sagt, jag har gjort mycket liksom till hästen också, men det är fortfarande, ja, det är en bit kvar där innan, alltså som jag vill komma vidare med. Och jag tror jag liksom, jag vill gå mer över på det och liksom göra det nu. Nu har jag gjort den grejen så att, ja. Men vänta, jag måste bara höra. Var det du själv som kom på att du skulle vara med? Hade det inte varit fett att vara med på Bondesökerfru? Eller var det någon som övertalade till det? Alltså det var egentligen, ärligt, det var väldigt spontant hela grejen. Det kom upp liksom så att man kunde söka och jag gjorde det. Och sen liksom växte man in i den rollen. Så jag säger, jag gick ju in för det, absolut. Men det är liksom, det är en sån lång period och man, som sagt, du vet ju inte från början att du ens kommer med. För det är ju jättemånga som söker och det är liksom allting så. Så att, men jag kan ju inte säga att jag hade liksom gjort den här hela planen redan från början. Liksom, utan det... Alltså jag tycker det verkar så jävla soft att vara med i Bondesöker fru. Ja, det är det inte. Tänk dig liksom att jag har liksom massa kvinnor som kommer och bor på din gård. Och alla ska försöka få det. Alltså liksom, det låter ju helt idealt. Nej, nej. Men det är bara för att du är singel som du säger det. Det är bara sitta bara. Men det är lite svårt att göra om man är tillsammans med någon. Eller? Alltså, du kan säkert göra det ändå. Liksom. Alltså, så här, jag kan tänka så här. Jag kan ha mitt eget Bondesökerfru. Ja, men precis. Absolut. Exakt. Jag menar, vem har sagt att det finns några regler? Liksom? Okej. Ja. Jag tänker på det här så här. Vill du får söka ifall du vill. Tack. Ja. Alltså du vet att jag är lite hemligt kär i dig. Jag vet. Därför säger att det är okej. Okay. Jag rådnar, jag bara tänker på det. Ja, men jag skriver då. Jag även om du inte har ett Bondesökerfru kanske jag kan skriva ett brev till dig. Ja. Och berätta om dig själv. Ja, men jag tycker det är en bra början. Pontus, du fick ju typ mest brev av alla. Läste du alla breven? Nu är det här liksom lite inofficiellt. Det är ingen som behöver veta det här. Vad heter det? Eller han, nej, det säger jag faktiskt inte. Jag avslöjar inte det. Det är så hemlig. Men jag vill inte prata om just brevskrivare och sådana, för de liksom tog ändå förtroendet och skrev till men, mig. Men frågan är liksom, har du kvar breven och så när du liksom behöver en ego-boost så går du tillbaka av breven och bara så här, ah, det var bra igen. Jag faktiskt det. Lätt. Nej, det tror jag inte. Utan de har de i säkert förvar. Men jag brukar inte plocka fram dem så ofta nu längre. Men det händer? Ja, nej. Det vill jag inte påstå. Jag ska befria dig från de här jobbiga Bondesökerfru-frågorna. Jag tänker så här. Huntingen börjar om några timmar. Det är snart dags att svida om. Dra på sig de vita ridbyxorna som inte kommer vara vita längre efter ett tag. Du har dem på dig redan. Ja. Hur laddar du? Jag dödade en fluga på din axel, Nelly. Ja, jag passar på liksom. Jag kände. Frågar du mig eller? Ja. Ah, okay. Jag är i centrum. Ja, nej, men hur jag laddar just nu? Ja. Ja, först direkt efter att jag ska gå och käka. Och sen så är det att gå och kolla hästen, ta hand om den. Se till så allting är i ordning och reda. Att all planering som behöver. Det sista där. Och sen så är det möte vi har i banan. När vi två var det va? Ja, jag tror det. Ja. Så, och sen ska vi gå bana. Och sen så, ja, som sagt. Vattentätt. Du Ludde, hur laddar du? Jag hade typ tänkt att gå och sova lite. Chilla lite. Alltså nej, men inte något speciellt. Kolla till hästen. Kolla så vi har rätt grejer, ordning och rätt utrustning. Ta det lugnt, gå banan. Försöka göra en plan. Snacka lite med hästägaren och se liksom om det är något sådär extra som man tycker jag ska tänka på. Annars är det ganska avslappnat.
Jag råkade tjuvkolla på klockan. Jag ser klockan är 10:55. Vi måste typ sluta programmet. Och jag älskar att kunna ha 3 killar i soffan. Bara liksom så här. Tillsammans med oss. Det är så fett. Men som avslut så ska du, Pontus, få göra Luddes utmaning. Ludde, är du klar med sanning eller konka? Ska han få göra den? Han ska få göra den. Okej. Okay. Jag bara, det här blir det. Men jag trodde det skulle vara hemligt. Liksom. Jag vet, men det är det inte. Jag är snabb, jag ändrar mig med vinden. Okay. Man kan aldrig lita på Sara. Aldrig. Men det är okej. Okay. Jag tror jag liksom... Ja, men det funkar. Ja, men vi kör. Vi provar. Ska, men du måste ju välja sanning eller konka. Måste eller, börja med det? Ja. Sanning eller konka? Åh, herregud. Ja, alltså... Det var 10 år sedan man lekte den här leken. Om inte mer. Jag börjar väl med... Kan man byta om man... Nej, det kan man inte göra. Men... Kan vi ta lite så här mystisk musik i bakgrunden också? Nu ska vi se lite spänning. Lite men du vet vad man gör, eller? Ja, man väljer väl först. Och sen... Sanning, då ska du... Jag vet. Och konka, då ska du göra. Det, ja. Om jag förstått det rätt. Ja, men precis. Nej, men vi kör väl sanning då. Awesome. Okej, Ludde. Det var jättetråkigt tycker jag. Mycket roligt. Men nu kommer han bara, kan vi byta? Men vill du byta? Vill du byta då? Och så, nej. Du får sanning. Vem är snyggast i ridsport Sverige? Jag menar ryttare då, eller? Ja, det är väl ridsport Sverige. Jaha, oj då. Det var ganska tråkigt. Men den var väl rätt så bra. Snyggast. Men jag tänkte mer att det skulle liksom, nästa gäst var typ någon så där som det skulle bli lite liksom så där spänt. Råna lite och så där. Ja, du tänker så, men jag tycker det här var en bra fråga för Pontus. Mm. Jag vet han faktiskt. Han kan. Då kanske liksom han sen om han säger någon tjej, då kanske hon liksom söker skicka ett brev till honom. Nu vill han ju inte ha fler brev. Nej. Liksom. Det här kan bli komplicerat. Alltså jag kan inte komma på någon direkt så faktiskt. Alltså, vad fan? Du har ju en stilikon på ena sidan och Ludde på andra sidan. Alltså de är ju rätt snygga också liksom. Du får ju säga killar. Nej, jag skrev det tänkte att det skulle vara en tjej som skulle säga mitt namn. Ja, men det var ju så tanken var. Mm. Mm. Men jag säger nog hellre en tjej, men jag kan bara inte komma på någon. Är det för att det finns så många snygga eller för att det finns så få snygga? Ja, det är klart det finns. Det finns många. Men... Ja men ni två ju ser bra ut. Alltså så. Den komplimangen. Ja, den. Alltså, Gud vad trevligt. Alltså, men alltså vi tar emot det här. Vi bara bugar och bockar. Det är det bästa jag kan göra så det. Tack Pontus. Ja. Tack så jättemycket. Bra. Nu är det slut. I crawl through the desert on my hands and knees. Rehearsing my pretty please. Climb the highest mountain. If I were sorry, shout it from the top. Swim underwater till my lungs exploded. Walk into the fire. If I were sorry, I'd run 1,000 miles. Wouldn't stop until I dropped. Wouldn't take a break to breathe until I get close enough. Then I do it all again, if I really had a chance. But I know deep inside for you it's just another dance. If I were sorry, I'd give you all the glory. If I were sorry, if I were sorry, it would be a different story. If I was sorry, if I was sorry, oh. I'd hold my breath till my face turned blue. I'd rob a bank at the post office too. Swim across the ocean, if I was sorry. I'd take a vow of silence. I wouldn't say a single word until you really heard. If I were sorry, I'd run 1,000 miles. Wouldn't stop until I dropped. Wouldn't take a break to breathe until I got close enough. If I were sorry, I'd give you all the glory. If I was sorry, if I were
were sorry, it would be a different story if I was sorry. Oh, now did you ever realize that your mistake had a price? Or you throw it all away, 'cause you're the devil in disguise. Now would you ever realize the consequences of your lies? And would you save the falling tear or act as if there's nothing there? If I were sorry, if I were sorry, if I were sorry, if I were sorry, oh, if I were sorry, I'd take a vow of silence. I wouldn't say a single word. If I were sorry, if I were sorry, I'll be on my hands and knees, begging pretty please. If I was sorry, but I'm not sorry, no. Programmet presenteras av Radisson Blue Hotel, Tessie, La Micelle, NAF, Sommarboden i Höllviken, Max Factor, Borja, Leksands knäckebröd.